välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi prata om någonting som många av er har velat att jag ska göra en video om. Och det är nämligen tatueringar. Vill ni veta mer om mina tatueringar så fortsätt titta. Mina första tatueringar var stjärnorna som jag har på mina underarmar. De gjorde jag hemma hos en kille som faktiskt var min gamla klasskompis storebror som höll på lite hemma. Tanken var egentligen att jag skulle ha 3 stjärnor på armarna. Men det blev istället en stjärna där och en stjärna där. Och det är jag idag väldigt glad för att de här stjärnorna är så himla fula. Alltså de är så fula. De är jättedåligt gjorda. Ja. Så jag är bara glad att jag inte gjorde fler. Jag tror att jag var 19 när jag gjorde min första tatuering, så det är ju 11 år sedan. Ja, jag tror det. 11 år sedan. Mm. Men stjärnorna var i alla fall min första tatuering och jag kommer tatuera över dem någon gång. Jag har råd och tid. Mina nästa tatueringar är de på fötterna, rosorna på fötterna. Nu kommer jag faktiskt inte ihåg om jag gjorde en rosa eller en lila först. Men de tatueringarna är gjorda utav en kille som heter Frey Lind. Som har en studio i Västerås som heter Royal Arch Tattoo. Då jobbade han i en annan studio och jag var nog en av hans första kunder faktiskt. De tatueringarna älskar jag. Jag tycker att de är så fint gjorda. Jag älskar färgerna. Jag tycker att de fortfarande poppar efter så många år, för att jag har aldrig fyllt i dem. Så att de älskar jag verkligen. Jag kommer faktiskt inte ihåg ordningen på alla mina tatueringar, så att jag berättar om dem. Så ja, de jag kommer ihåg hur länge sedan det var kommer jag säga, men de andra så. Ja, vi bara kör på helt enkelt. Då kan vi liksom gå uppåt och då kan vi ta min stora tatuering som jag har på låret, som är min största tatuering. Och den är av min hund Ninja. Och det är också Frey som har gjort den och den är, alltså jag älskar den. Den är så himla fin, jag skulle vilja göra en tatuering på andra låret också. Den skulle behövas fyllas i lite på några ställen, men annars så tycker jag att den är jättefin och jag älskar den. Ja, sen har jag ju en massa tatueringar på mina fingrar. Jag började faktiskt med 5 fingrar, lite random. Jag tror jag började med, ska säga, ankare, diamant, hjärta, rubin och blixt. Ingen direkt tanke, utan jag tog motiv som jag tyckte var snygga. 5 av dem har jag fyllt i en gång, men 5 av dem har jag inte fyllt i. Men jag tycker att ändå, de är på händerna och jag tycker de är fina. Det är ganska många år sedan jag gjorde dem, så det håller bra. Och de är gjorda av Frey. Då kan vi ta nästa tatuering som är klövret som jag har här på höger arm. Som är så himla ful. Den har faktiskt en kille gjort. Hemma. Vad fan var han bodde? Typ Grängesberg eller någonting. Riktig. Ja. Inte nice person. Eller vad man ska säga. Den är skitful. Han typ tyckte att han var asgrym. Men nej. Det var du inte. Den där kommer jag också tatuera över för att den är så jävla ful. Samma person har även gjort den här rosen med diamanten och spindelnätet. Den här är faktiskt helt okej. Om man skulle fylla i den lite finare och kanske lägga till någonting så tycker jag att den är helt okej. Ja. Så det är samma person som har gjort de 2. Då kan vi ta nästa som jag har på armen och det är det här timglaset med rosor. Den gjorde jag på en studio innan Inkbash ett år. Tanken egentligen var att jag skulle göra en sugar skull i
nacken. Men vi hade inte riktigt samma vision, han och jag. Så det han hade ritat upp gillade inte jag. Men så hade han med sin bok med så här lite grejer som han hade ritat förut. Och så hittade jag den här och jag bara, oh my god. Så jävla snygg. Så ja, verkligen en så här impulstatuering. Men jag tycker att den är skitsnygg. Det är en av mina finaste. Och sen just att den täcker ett sånt stort område. Tycker jag den är jättefin. Då kan vi gå över till nästa arm. Och då kan vi ta mitt hjärta som det står Ronja i. Och Ronja är ju min systerdotter. Så den gjorde jag samma år som hon föddes. Och hon är 4 år snart. Så den var också en liten så här impuls... bokning. Den gjorde jag på en studio här i Stockholm. Jag tycker att den är fin på grund av betydelsen att det är liksom för Ronja. Men jag tycker inte att den är perfekt. Hjärtats ena sida är längre än det andra. Plus att han la till saker under tatueringens gång utan att fråga mig. De här prickarna liksom runt spetsen eller vad man ska säga, vilket jag tyckte det var ganska jobbigt faktiskt. Jag menar, man gör ju ändå en stencil och sen att man lägger till grejer, det vart obekvämt för mig som kund. Så därför är jag inte supernöjd med den här tatueringen faktiskt. Plus att den var dyrare än vad de sa från början. Jag har dock blivit erbjuden för att den här tatueringsstudion ägs av en piercingstudio också. Så att ägarna där har erbjudit mig någon slags kompensation. Men jag sket i det. Så ja. Jag kommer inte ihåg vad han heter heller. Men jag skulle aldrig gå tillbaka till honom. Nästa är min mamma-tatuering som jag har här på vänster arm. Den gjorde jag till mamma i födelsedagspresent när hon fyllde 46. Och det är Frey som har gjort den och det är en av mina finaste tatueringar. Jag tycker den är super, super fin. Jag tror faktiskt aldrig jag har fyllt i den. Möjligtvis det röda en gång. Och nästa tatuering är det här klustret med stenar som jag gjorde hos en kille på Söder. Egentligen så var tanken att det skulle vara ametister, men sen så kom han med det här förslaget och har de här färgerna och jag tyckte det lät snyggt och jag tycker att den är jättesnygg. Men jag kände mig inte bekväm med han som tatuerade och första gången jag gick dit så var han inte där. För att enligt honom så var hans kompis på sjukhuset för att han hade brutit benet eller någonting sånt. Men grejen är att jag följde honom på Instagram och jag vet att han var ute och festade dagen innan. Så det var lite... Nej, men han kändes väldigt oprofessionell och... Ja, jag kände mig inte bekväm med honom. Så att det var lite tråkigt. Helt okej. Alltså, tatueringen är fin. Men... Det var ju inte det jag ursprungligen skulle tatuera. Men jag ska tatuera en ametist någon gång. Sen har jag ju då mina tatueringar bakom öronen. Jag har en diamant och en svala. Jag tror att jag hade sett någon på stan som hade en svala bakom örat och jag tyckte det var fint. Så kom den idén till. Och det är Frey som har gjort båda två. De gick supersnabbt att göra och jag tycker de är fina även fast jag typ aldrig ser dem. Men jag tycker att det är en rolig detalj. Så, ja. Ja, vi kastar in ett litet frågestundsklipp här. För att jag har nämligen frågat er på Instagram om ni hade några frågor om mina tatueringar. Så jag tänkte att vi kör några frågor. Första frågan kommer från Ida Sandbergs. Vilken var den första
den senaste och vilken är din favorit? Jag tror jag kanske sa det i videon. Men min första tatuering var ju stjärnorna. Min senaste tatuering var... Nu blir jag osäker, men jag tror att det var Ronja-hjärtat. Mitt minne är inte så bra. Och så ska vi se, vad var det mer för fråga? Vilken är din favorit? Jag tror min favorit är den stora på låret, med Ninja. Det är svårt. Jag tycker... Många är fina, men... Ja, men jag tror att det är min favorit faktiskt. Nästa fråga kommer från Makeup by Empa. Och hon frågar, har du planer på att göra fler? Ja, jag vill göra massa fler. Dels skulle jag ju vilja göra en tillägnad Amy Stella. Sen skulle jag vilja göra en på andra låret. Lite flera på benen. Ja, men jag vill göra massor. Typ överallt förutom i ansiktet, tror jag. Ska vi se, nästa fråga kommer från Hampus Henningsson. Vilken gjorde ondast? Den som gjorde ondast, eller de som gjorde ondast, var fötterna. Nästa fråga kommer från Jessie Gunnarsson och hon frågar, hur många timmar har du suttit sammanlagt? Och alltså gud, jag har faktiskt ingen aning. Den som tog längst tid var ju såklart den på låret. Och den kanske tog 5 timmar. Och så de andra kanske har tagit snittar 2 timmar ungefär. Så om någon vill räkna ihop det så varsågod. Nästa fråga kommer från Sugkatt. Och tankarna bakom motiven. Alltid kul att höra. Alltså grejen är att jag har inte så jättemycket tankar bakom mina motiv. Och jag gör det jag tycker är snyggt. Och många av dem har varit på impuls. Och sen har jag liksom haft, som till exempel Frey, en så grym liksom tatuerare, så jag har liksom bara sagt min idé och sen har han liksom förverkligat den. Så ja. Och nästa fråga var från Holistic Kelly och det var, vilken är din favorit? Men det är den att svara på och jag tror att det är den på låret. Och så har jag fått en fråga från Fatima Lima Vera. Vilken gjorde ondast? Och det har jag också svarat på. Och det var fötterna. Och så har Holistic Kelly frågat, vad vill du göra härnäst? Och ja, härnäst så ska jag göra en som är tillägnad eller Amy Stella. Men jag vet inte vad jag vill. Vad jag vill göra faktiskt, jag vill inte bara skriva hennes namn, utan jag vill göra något motiv liksom som symboliserar henne. Jag har funderat på om jag ska göra någonting med en fjäril. För ja, jag tycker det är fint och det känns som att fjäril symboliserar typ så här ett nytt liv. Först är den liksom en larv och så är den i den här kutong. Ja, den där påsen. Och sen så föds den som en fjäril. Och lite så känner jag väl. När jag fick Amy Stella. Men vi får se. Men ja, det var alla frågor jag fick. Tusen tack för att ni ställde alla frågor. Så. Ja. Ja, sådär. Då har jag gått igenom lite av mina tatueringar. Om jag ska ge några tips till er som vill tatuera er, så kommer jag nog inte säga tänk igenom och fundera länge och flera år, för att
Det skulle ju vara helt fel av mig med tanke på att jag själv är en impulsiv person. Så i princip alla mina tatueringar har varit impulsiva. Jag har i princip skrivit till exempel Frej. Hej, har du en tid nästa vecka? Jag vill göra det här. Men att man liksom går till, kolla upp studion eller liksom tatueraren. Kolla verkligen, alltså gå inte till vem som helst. Gå absolut inte efter priset. Det är så mycket mer värt att lägga en tusenlapp till på någon som är riktigt, riktigt grym. Än att liksom stå där med en ful tatuering. Alltså, trust me, I know. och gå till någon som du känner dig bekväm med. Jag kan varmt rekommendera Frej Lind på Royal Arch Tattoo i Västerås. Han är... väldigt så här lugn och harmonisk och väldigt så här god och snäll och ja, det tycker jag är bra när man ska tatuera sig och han är dessutom väldigt noggrann och han lyssnar på det man ens förslag och så vidare. Så han är ju absolut den bästa tatueraren jag har haft. Och jag kommer gå tillbaka till honom nästa gång. Jag har känt mig otrogen varje gång jag gått till någon annan. Men ja. Annars så tänker jag så här. Alltså. Tatueringar för mig är. Det är jag liksom. När jag började tatuera mig så började jag känna mig som mig själv. Det är ett sätt för mig att uttrycka mig. Och jag tycker att det är så jävla snyggt helt enkelt. Så att vill ni tatuera er så tycker jag att ni ska göra det. Kolla bara upp personen och ja, allt sånt där. Hoppas att ni gillade den här videon. Tryck gärna en tumme upp och lämna gärna en kommentar. Alltså, vad har ni för tatueringar och har ni något tips på tatuerare som ni tycker är grymma? Och så vidare. Och glöm inte att trycka på den här lilla klockan så att ni får notiser varje gång jag lägger upp en video. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!